Men om du bara startar allting så blir det inte lika jobbigt. Hallå allihopa, det är onsdag och vi ska gå ut och fiska. Skitbra. Nej! Nej! Nej. Nu ska vi åka iväg till Norrsunda och fiska lite gädda, öring och abborre. Först ska vi åka hem till grejer och käka lite mält någonstans. Det här är alltså vårt försök att göra en blogg. Så det här kommer inte enbart... Det här kommer inte enbart... Det är inget jävla försök. Jag kommer inte här enbart vara Så det här kommer inte enbart handla om fiske. Utan det kommer att handla om allt annat. Fantastiska mattparkering. Adam, vad gör du? Exposed! Jag tänkte att vi kunde reservera våra mat. Vi har provat nyheterna. Okej, men jag åt sriracha början med kyckling. Och den var god. Om man gillar starkt. Ja, väldigt givande recension. Bra recension. Den är så här. Planen nu är i alla fall att vi ska åka och hämta våra fiskegrejer. Och efter det ska vi åka och fiska. Varför är du mot oss då? Varför är det? Inte vi uppdaterat det på ett tag. Men nu ska vi in på Coop och handla. Lite fika. Det är bara du som kommer fika. Så häng med! Nu går vi in! Hallå! Hej! Hallå, hallå! Äntligen är det vår, va? Det är skönt det! Nu är det dags! Hallå? Alltså, jag tror jag aldrig... Kände du han den? What the fuck? Jag trodde det går. Det här är Norrsundsvikarna. Men Adam, du är inte 10 år gammal. Nej, men jag önskar. Jag tyckte de här såg väldigt goda ut. Lite goda såg de. Men vad är skillnaden på de här? De här? De där är från Ica. Nej, just det. Alltså, även fast det är sol så är det ju fortfarande kyligt. Ja, men kyl ner magen. Alltså det hjälper inte att skiva ner magen. Ja, okej då. Det gör väl också en sandwich. Pepparkaka? Nej. Nej tack. Det är så jag fokuserar. Monster. Favorite drink. Monster. Okej, nu när vi handlat. Vi är typ framme. Nu ska vi visa vad vi ska fika på idag när vi ska fiska. Har du inget bälte på det? Det var ju bara 52 meter kvar så. Ja, det är nog olagligt. Ska du inte lyssna vad jag säger? Okej, så vi köpte Coops egna choklad och cola licka. Licka? Cola licka. Jag säger på det bälte då, det står ju blinka ju här ju. Förstör alltid mina bälte. Ja, det låter ju. Hej allihopa, nu ska vi se vad vi ska vika på. Choklad och cola.
Sen köpte vi 2 glassar för att typ massa snö ute. Så att Adam behövde kyla magen. Så vi köpte 2 till honom. Vad fan är det? Och sen ska Adam dricka Fanta Exotic. Typ ingen som är över 10 dricker det, man. Jag kommer inte här. Och sen har vi vuxendrickan Cola Zero. The best of the best. Så nu ska vi äta fiska och fika och ha det gött. Adam! Men visst är dörren? Men... Varför så jävla dryg för? Jag kommer stänga bildörren efter dig. Men jag tog fika till dig. Ja, men jag kan inte packa ur. Ska du packa ur? Vem ska ha fika då? Bara. Precis när jag ska börja filma. Så det kommer aldrig funka, Adam. Du, jag är myndig. Förklara, men vad gör du för någonting? Så knyta en pontafs, en jävla skittafs. Är det en skittafs? Ja. Varför har du köpt en skittafs då? För att inte haft tid att köpa nya. Så här gör man. Varför slämmar du på den? Jag blöter ner så det inte blir så jävla varmt om man drar åt det. Och då sitter den bättre? Jopp. Och du väljer en lite vitgul. Vitgul? En regnbåge. Tror du att den färgen är bra? Ja. Idag? Det är bra. Tidigt vårfiske. Ja, nu ska jag också försöka fixa mitt fiskespö. Vi ska försöka visa om det blir någon action om vi får någon fisk. Men just nu så är det bara pinnar och annat. Så jag ska sätta på ett drag. Och så får vi se vad som händer. Ja, nu har vi fiskat här lite stund. Men vi känner att vi får ju inte... Rätt art. Vi får inte det vi söker riktigt. Men Adam har fått 4 fiskar. Fel art, men det är någonting i alla fall. Nej, brax är ingenting. Ja. Man ska väl avslöja att det var brax då. Bara gå och gå vidare. Vi packar ihop och går vidare på vår lilla fishing tour. Okej, då har vi då hittat våra nya location. Jag tror att de är chanserna bättre här. Det var ju härligare att stå här. Eller det kanske var för soligt att stå här. Men man ska njuta av det bästa av våren. Jag fiskar i alla fall just nu med den här. Har den här bra för röda? Gädda. Ja, men det fattar ju. Vi fiskar efter gädda. Jag gillar den här för den här liksom wobblar väldigt mycket bak. Den här tror jag. Choklad och cola lycka. Looks like this. Det är de här kexkakorna som vi har köpt. Det här skulle vi fika på. Ja. Om du fick rösta då. 1-5. 1-5 gäddor. 1-5 gäddor. Ja, det hade varit bättre med den här kakan om jag hade fått en gädda. Den ligger med på en 2. På en 2? Men du tycker att de var god. Det är ju fan skitdåligt resultat. Jag har haft en gädda, det är rätt mot en 4. Ja, men så lätt.
Nej, men jag tyckte de var typ 3. Ja, 5 gäddor. 3 av 5. Jag tycker 2. 2? Men ja. Du gillar ju mer än mig. Ja, jag kanske gjorde det. Men jag har fortfarande inte haft en gädda. Jag har bara haft en gädda, det har varit godare. Mm. Om jag gillar söta saker, då skulle man älska dem här. Tror jag har sett på dem, vet du väl. Jo. Skulle inte vara så jävla... Med cola. Det var kexet som räddade upp för mig. Det smakar typ som kexchoklad med cola i. Ja, det kan jag vara med om. Mm. Äntligen. Säg någonting som du håller med om. Tror du fan det är första gången? Jag har mycket. Så vad blev summan av kardemumman idag? Det var ingen bra kardemumma va? Ingen gädda eller abborre. Endast. Hidobrax. Så det var ju... Inte ens vad vi var ute efter. Nej. Du känns som en Volvo-raggare. Och kepsen sådär. Ja, vad fan, jag orkade bli omma nu. Eller? Åh. Fan, Adam. Jag älskar monster. Nej, sluta. Det lös nu så måste vad har du tagit då? Har du tagit Adams sko? Skicka kom då! Ja! Vart är du vägen? Kolla fin! Fin! Ja, ska du sitta i mitt knä nu så jag inte kan gå någonstans va? Vart då? Ja, hejdå!